Klart. Ett. Två. Kör. Kommer iväg då i kvällens tredje lopp. Nummer två Versailles direkt till ledningen följd av ett Lunatic Face. Snabbast från tillägg är nummer nio Jaguar Ruda som är framme som trea. Där invändigt åtta Toppmodell. Sedan följer fem Svartmus Sigge som femte. Strax mitt i den första svängen med nummer två Versailles i ledningen i rygg på ledaren ett Lunatic Face. Tredje invändigt nu för nummer nio Jaguar Ruda. Fyra på innen är åtta Toppmodell, sedan följer på innerspår fem Svartmyr Sigge. Strax upp till 500-ringen nummer två Versailles i täten passerar 500 meter på 20,4. Framåt första i andra spår nummer sex Once for All Face. Där i andra utvändigt favoriten tre Tripolini VP. Fram i tredje utvändigt i kö nummer sju Avanti LM. Vi har allra sist på innerspår nummer fyra Robin K. Ledande två Versailles på väg upp till 1000 meters passeringen har snett utvändigt nummer sex Once for All Face i rygg på ledaren ett Lunatic Face. Fram i andra utvändigt tre Tripolini VP. Tredje invändigt nio Jaguar Ruda. Varvet på 17,2. Som galopp har det varit nu för sex Once for All Face. Då lämnas tre Tripolini VP först i andra spår. Andra utvändigt då för åtta Toppmodell. Tredje utvändigt sju Avanti LM. Näst sist invändigt nummer fem Svartmyr Sigge. Allra sist på innerspår fyra Robin K. Ledande två Versailles på väg upp till 1500 meter med tre Tripolini VP på utsidan. Där bakom följer på innerspår ett Lunatic Face. 1500 kilometer tid 16,5. Andra utvändigt har åtta Toppmodell, tredje invändigt nio Jaguar Ruda, sedan på innerspår fem Svartmyr Sigge, i andra spår sju Avanti LM. De är ute på slutrundan, 900 meter kvar. Nummer två Versailles i ledningen, tre Tripolini VP på utsidan, i rygg på ledaren ett Lunatic Face. Sedan följer nio Jaguar Ruda som fjärde. Där bakom nu på innerspår nummer åtta Toppmodell. Strax ut på den sista bortre långsidan, drygt 700 meter kvar för nummer två Versailles som har längden till utvändiga tre Tripolini VP när vi närmar oss passeringen för 2000 meter. Kilometertid är 15,5. Ett Lunatic Face följer som trea, som fjärde nummer ett, nummer nio Jaguar Ruda. Det är lucka till de övriga. Vi går in i slutsvängen, mindre än 500 meter kvar. Nummer två Versailles leder längden för utvändiga tre Tripolini VP, sedan följer ett Lunatic Face. Där bakom nio Jaguar Ruda. Det är nummer två Versailles som har ledningen med 300 meter kvar. Har nu ett par längders ledning före tre Tripolini VP ut i andra spår. Där bakom ett Lunatic Face. Klar ledning vid upploppets början har nummer två Versailles. Bakifrån försöker tre Tripolini VP och ett Lunatic Face att komma tillbaka in i matchen. Men med mindre än 100 meter kvar har vi en överlägsen ledare. Nummer två Versailles och Björn Goop. Diskvalificerad nummer 6, Once for All Face. Resultat lopp 3. Här segrade nummer 2 Versailles och Björn Goop för ett Lunatic Face Jens Larsen. 3 blev nummer 3 Tripolini VP Jeppe Juhl.
Ordningsföljd 2-1-3. Segrande Versailles uppfödd av Thomas L. Nilsson tillsammans med AB Corpus Christi. Ägd av Lennart Johansson i Lidköping, tränad av Axevallas Ulf Stenströmer i sulken Björn Goop. Vi hälsar kretsen kring Versailles. Välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Gratulerar. Tack. Hur viktig var den första 500-ringen för din del i det här loppet? Inte alls. Inte alls viktigt överhuvudtaget. Vad var det viktigaste i det här loppet? Att han gick bra. Han stod emot flera tryckare liksom och gick bra. Är det svårt att bedöma tempot när man är liksom ens... Du och Jens Larsen, ni var ju ensamma och de värsta var 20 meter bakom. Ja, det är lätt gjort att köra för sakta, skulle jag säga faktiskt. För att då inbjuder du till att de kommer fort bakifrån ju. Så att, sen blåser det väldigt, väldigt hårt också på bort till långsidan. Så det är lite tuff motvind att dra där framme, men han gjorde det bra. Är man gynnad av att gå bakom hästarna i den här motvinden? På bort till långsidan, ja. Tre stycken hästar till kriteriet igår, hur kändes det? Jättebra. Jag jobbar ju stenhårt med de egna hästarna liksom, och de fungerar så där och får, kommer till final. Det är ju liksom alla som äger unga hästars dröm att liksom få komma till en final i storklassisk lopp och framförallt kriterier som treåring. Så att det är jättestort. Stort grattis. Tack. Och Lennart. Ja. Står och instagrammar. Ja, det var härligt. Det var riktigt skönt faktiskt. Vad är historien bakom dig och Versailles? Jag köpte honom som ettåring och egentligen var det Åke Svanstad som plockade ut honom och sen har jag haft honom. Tittade du så mycket på hästen eller gick du på Åkes ord? Vad sa du? Tittade du mycket på hästen själv eller tänkte kring det eller gick du på Åkes ord? Jag hade gett honom vissa saker och ting med stammen som jag gillar. Moderstammen på honom gillar jag. Med Galan Lobel och så vidare bakåt. Så att, lite grann var jag med i det hela. Men det var ju han som såg ut honom och tyckte han var en bra individ. Så bra ut faktiskt. Så att. Och nu står du i vinnarcirkeln. Kul, jättekul. Han har haft lite stolpe ute i V75 många gånger. Så att, det var skönt att kunna vinna en seger nu. Stort grattis. Tack för det. Lennart Johansson säger det om Versailles som Ulf Stenström är tränare och Björn Goop körde till seger. Segrar fler nu Björn Goop med Ulf Stenströmers Versailles.